Hejsan, Tunedal här. Jag har kollat siffror idag. 2008, då stod EU-länderna för 30% av den globala ekonomin. Och nu, 8 år senare, så är det 22,5%. Sug på den. Ja, det är en sanslös minskning. Tanken var ju att det skulle gå bra för EU-länderna. Jag tror att det handlade inte om det. Det handlade om att det skulle gå bra för EU. Inte länderna. Helt otroligt. Nu vet vi inte hur mycket vi betalar till EU i år ännu. Men det blir kanske till och med 50 miljarder. Och så får vi se hur mycket vi har fått tillbaka i bidrag. Men det säger jag, men vi får ju tillbaka en hel del också. Just det. Men det är ju pengar som vi har betalt i skatt, eller hur? Och så har det skickats till Bryssel. Och sen bestämmer de vad de pengarna ska gå till i Sverige. Intressant. Så vi bestämmer ju inte över de pengarna längre. Vi får ansöka. Jag har lagt märke till en sak när det gäller de där pengarna också. Det är att väldigt mycket av dem går till kultur. Mycket kulturarbetare som får ta del av de där EU-pengarna. Och det är ju bra, tycker vi. Eller? Ja, det kanske det är. Men frågan är om inte pengarna skulle kunna användas till någonting bättre. Med tanke på hur det ser ut just nu i Sverige. Right. När bussar inte vågar åka igenom delar av Södertälje. Och så vidare. När våldtäkterna går upp. Vi skulle kunna använda dem till att minska antal hedersbrott i Sverige. Till exempel. Men det här med konstnärer och artister. Det har jag sett i andra länder också. EU sponsrar konstprojekt så det bara dånar om det. Och det visade sig i Storbritannien när de skulle rösta angående EU så var det väldigt många artister som klev fram och varnade för att britterna skulle få det svintufft om de lämnade EU. Det finns ju ett intressant samband där. Artister som får en massa stålar på olika vägar från Bryssel. De godhjärtade, kulturälskande Brysseltjänstemännen. De visade sig vara otroligt positiva till EU. Intressant, va? Och i Sverige är det så också. Det är väldigt mycket som går till kultur. Så jag tror vi ska vara lite vaksamma på det där. När vi hör någon artist eller konstnär eller teaterchef uttala sig positivt om EU. Så då kan man misstänka att det ligger liksom en hund begraven. Nej, det ligger euro i byrålådan. Så kan det vara i alla fall. Nåväl, men som sagt, det här med att det skulle gå bra för EU, det handlade mest om att det skulle gå bra för grabbarna i Bryssel. Så verkar det. För länderna klarar sig inte bra. De har det tufft. Det gäller allihopa vad jag förstår. Italien, Spanien och du vet, Sverige. Jag är så tacksam för att vi lämnade, eller att vi aldrig gick med i eurosamarbetet i alla fall. Bra jobbat svenskarna. Kanske det är så att när det kommer till kritan och om vi får folkomrösta när det gäller EU, att vi kommer att säga nej. Det skulle vara fantastiskt skönt. Vi får snacka med Stefan Löfven om det där. Får se vad han säger. Jag vet ju vad han har sagt förut. Det kommer aldrig bli någon omröstning. Aldrig någonsin i Sverige. Vi är med i EU. Vi är med i EU.
Och det ska ni nu ha förstått, svenska medborgare, att ni kommer aldrig att få folkomrösta om det här. Inte. Okej, man kanske har ändrat sig. Okej, tjena!